Da fan går vi ska få ut lite styr. Ja, ja. Här ser vi. Vi tar naboisi. Vi kör. Detta här är naboisi. Ja, ja. Helsikes alltså. Naboisi. Det blir så fart. Bang, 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 bang. Ja, nu ska vi få fart på en röra. Vår och långt naboisi. Marikru, när kallas det här? Marikru, när kallas det här? Marikru, när kallas det här? Marker! Luktar av bensin. Det är helt sikkert gratt. Det är te nästan som en kjølfølge. Alltså. Her ja. Her ja, ser du. Der ligger en jævla fint, altså. Ser du? Ser du der, ja? Det er en klump å se her nå. Vi ser her. Vel, vel. La gå. Vi skal ikke la oss vippe ta pinnen av den grunnen. Faen, nå er... Og er altså det helt perfekt, altså. Ja, la gå!